300 kilometer. Man får testa igen. Man hjälper. Det är typ uppe på den här höjden. Så det finns lite så här... Vad är det här för någonting? Sjömålsrobot 17. Sjömålsrobot 17. Okej. Okay. Så det är från fartyget? Den är framtagen för att skjuta från land mot fientliga fartyg. Ja. Ja, det skulle sitta bra hemma, tycker jag. Men två starka killar, klar och tjejer, klarar det. En på den här, ja. Det är bärmesa, så det bär sig precis som ryggsäckar. Ja. Och så lådan där väger 76 kilo. Den måste man gärna vara en var enda. Ja, helst en var enda. Ja. Gärna fler. Ja. Jag har sagt att... Jag vill göra det där för att vi ska åka.
Ja. Ja, det behöver vi inte göra alla andra gånger. Det är främmande människor här. Mamma, mamma. Jag vet inte.
Hur är det? Är du från det här? Absolut, ja det är. Är du kemist då? Ja, det är. Eller civilt är det i alla fall. Vad sa du? Civilt är det. Civilt? Ja. Jaha, så det här, men det är militärt kemist, eller? Ja, det här är CBR-en. Det här är ju CBR-en, så då är det ju kemiskt, biologiskt, radiologiskt och nukleärt som vi jobbar med. Och så jobbar ju vi med att reka områden för att... Ja, men se om det är kontaminerat eller om det är något hot. Och så sanerar vi folk som har blivit, folk och föremål som har blivit utsatta. Aha. Så vi är som en stödgrupp kan man säga. Okej. Okay. Och havet är ju rätt radioaktivt. Har ni med det att göra? Havet? Nej, det här är mer stridsmedel. Helen, du kanske vill hoppa in här? Jag tänkte, när det är i fredstid så får vi hjälpa till och kanske sanera olja. Okej. Men hur är det med Östersjön? Världens mest radioaktiva hav. Har ni någon erfarenhet av det? Nej, det har vi inte. Det är väl... Vad heter de? Ja, jag vet vad du menar. Det finns en annan myndighet, eller? Ja, precis. Okej. Okay. Men dagligen, ni har ingen radioaktivitet mycket, eller? Nej, vi rycker bara in där. När räddningstjänsten kanske eventuellt behöver oss. De bildar med massor också. Okej. Krigstid så är vår uppgift att sanera. Ja. Människor och utrustning och lokaler. Ja. Det är bara det. Jag vill berätta att Strålsäkerhetsmyndigheten har en oförlitlig strålsäkerhetsriskmodell. De använder ICRP. Och den underskattar riskerna tusentals gånger beroende på radionukliden. Så det är bra att veta. Det är inte så kunniga inom det området. Det verkar ju inte många som är det. Nästan ingen. Till och med strålsäkerhetsmyndigheten. Vi grundar ju våra slutsatser i epidemiologiska studier av insjuknade och döda i kontaminerade områden. Så det är rätt pålitligt. Men there's a recon guy that has equipment to tell if the opponent has chemical that's dispersed by others or by a plant. No, that is like some kind of secret. It's like regular. In every game, I kind of like this recon that is sneaking somewhere. Yeah, but doing we're doing things twice. Yeah, but we're pretty open. Consenting. It's like more part. It's like. William. Utåt. Hur länge kan man ha en sån? 24 timmar är väl 24 timmar bara, ja. Gräns ja, just för oss. Men... Du fattar, om du inte har gjort GMU eller värnplikt. Och då kommer du åka på en 2 veckors grundutbildning. Och därefter går man specialistutbildningen. Och de går ju då ett par gånger per år beroende på vilken inriktning man har. De brände sönder tyvärr. Så att MC, det är piloter och det är allt möjligt. Och de där gasmaskerna. Ja. Jag går in och kollar. Vad tycker du?
Ja, du har ju försökt anmäla. Kommunerna har ju inte sådana, va? Nej, det här är militära. Ja, just det. Men har... Jag kan inte svara för en myndighet. Kommunerna har inga sådana där för råd med gasmasker, va? Nej, men de hade det. De hade det tidigare. Men nu är allting avverkat, va? Ja, det är mest alla. Ja, du. Och vem ska man klaga till då? Det är till kommunen. Skriva till regeringen. Ingen idé. Men, ja, du. Det får vi ändra på. Och vad är det här för något? Det är ett kemindikeringsinstrument som heter LCD. Det har du sittande på västern. Aha, du ser vår kompis Sven som står här bredvid. Ja. Så ser du, då har han sittande där. Aha. Så sånt ska man ju ha faktiskt. Absolut. Nu när Putin har aktiverat parametern. Systemet. Vet du det? Nej, det har jag ingen aning om. Det är sån där 11 kärnvapen utlyses ifall han dör. Hej, hej. Varsågod, prova. Okej, så där verkar det vara... Det där är ju bara kärn. Det där är bara kärn. Vad är det här för någonting? En sjuk. Jaha. Fast det är lilla varandra, för att det är så större.